kan. Bra. Hjälp! Hjälp mig! Lyssna. Tänk jag leta efter. Ew. Okej. Jag behöver en steg. Nej. Hallå! Släpp ut mig! Hallå! Det borde vara alltså att ta en karta som är låst in. Simsalabim! Tukhaktu kamo! Öppna den förbannade dön, sabim! Det verkar inte funka. Hallå? Hallå? Är det någon där? Hjälp. Lukas, jag kommer snart. Vart är du? Ingenting är bra. Vad gör vi nu? Vart? Nej! Nej! Hallå! Hjälp mig. Yeah.